Hej alla fina! Hej hej! Idag är vi här med ännu en testarvideo. Jajamän, och det här är faktiskt en video jag ser fram emot. Ja, faktiskt jag också. Vi har några saker här som jag är lite rädd för. Och sen har vi även en surprise på slutet som ni får vänta med och se vad det är för något. Jajamän! Så att jag tycker väl att vi kör igång och visar vad vi har för något. Och jag tänker ta äran till att börja. Ja, det kan du få göra. Så, det första är Starbust, tror jag det heter. Ser ut så här, vet inte vad det är för någonting. Starbust. Sweetheart. Jag tror att det är typ så här, någon frukt eller någonting. Alltså först tror jag att det var typ så här choklad. Men det är någon eld på den. Ja, så det kanske kan vara något starkt, vi får se. Sen har vi Flake. Och jag vill bara inflika här, den här har jag smakat redan i Australien och... Oj, alltså den är så god och jag vill att du ska testa den, så det är därför vi har med den idag, för att den är... Ja, jag har ju inte testat någonting här. Nej, så det är faktiskt kul. Den där är den enda jag har testat hittills, så det är bra. Yes. Sen har vi även en Airheads, så att den här är jag verkligen så himla spänd på. Men vad är det för något? Jag vet faktiskt inte. Det är väl något så här, säkert något surt eller någonting, ja. Tror jag. Vi har ju en till Airhead som är Blue Raspberry. Blue Raspberry. Mm. Vad heter det? Ja, den där tror jag är riktigt god. Blått hallon. Och den här har jag sett att jättemånga testat, så jag har alltid gjort det. Och det är Reese's. Och jag tror faktiskt att den här kan vara riktigt god. Dock har jag lite svårt med om den smakar för mycket jordnötter. Och jag har hört att den ska smaka väldigt mycket jordnötter. Ja. Så vi får väl se, du kommer gilla, för du gillar ju allt. Jag gillar allt. Så du hade kunnat gilla typ så här bimbas och någonting, alltså du är helt... Ja, jag gillar allt. Helt galen. Sen har vi en monsterdricka. Och den andra som vi testade var ju inte alls god, så vi hoppas på att den här är mer success än den andra. Ja, faktiskt. Den andra smakar ju nog mer. Sen har vi en som jag tror är väldigt god, den ser god ut. Och det är crunchy. Det här hoppas jag på är någon choklad eller någonting. Det känns som det lite. Yes. Den känns dock trasig, så vi får väl se hur det här slutar. Sen har vi picnic. Och den där känns typ trasig också. Ja, den såg lite mörkbultad ut. Det känns som att den har kört över. Oh nej, det är russin. Ja, det är russin. Oh my god, nej, jag tycker inte om russin. Ja, men den är säkert jättegod. Och sen har vi en klubba, så att vi har sagt bara en, så vi får väl dela på den här. Dock är den här stenhård. Ja, den ser stenhård ut. Så att den här vågar ju inte jag sätta tänderna i. Jag kommer att vara ymrigt av den där tandballar kvar. Ja, så vi får se hur vi gör med den här helt enkelt. Sen har vi den här lilla... Hur håller du den där? Är det ett helgon eller? Vadå? Du håller den så här, och kollar på det här. Här har vi specialare. Vi har en sån här Fireball, två stycken av en varsin, som är smak av kanel. Ja, och de där, ja, jag vet inte vad jag ska säga. Är du spänd på dem? Nej. Vill du bara in med dem fort? Nej, jag är rädd för dem där. De ser ju, de är till och med jätteröda, så de här ser ju livsfarliga ut. De ser det, alltså det ser ut som att de skulle kunna vara hur starka som helst. Och som sagt, som jag sa innan, så har vi även en surprise, men den tänker vi inte visa nu, utan ni får se den sen. Ja, den kommer i slutet som vanligt. Ja. Jag tänker ta äran till att börja. Vad ska du börja med då? Från den röda. Nej, jag tänker nog ta... Jag köper på ett säkert kort, eftersom att jag vet att den här är ruskigt, ruskigt god. Russingod? Sluta! Nej! och jag ska visa er, alltså den är som, den är väldigt liksom, den är inte så här kompakt, oj. Oj. Ja, som sagt. Ja, men den är, du ser ju. Ja. Som ni ser, kolla här, den är liksom så här, inte så kompakt, smakar, den är jättegod. Är du? Är du? Vi smakar lite mjölkchoklad. Ja. Visst gör det? Alltså det var som choklad. Men alltså inte så här vanlig chokladkaka. Nej, visst är den fluffig? Ja, den var väldigt fluffig. Mm, den är riktigt, riktigt god. Så att även en människa som har lite svårt för när det blir för mycket choklad och väldigt kompakt, då är den här perfekt. För att
Det liksom smälter i mun. Ja, men det var inte som en chokladkaka. En chokladkaka blir alldeles för mastig liksom och trycker sig. Ja, men exakt. Så det här får 5 av 5. För det här är verkligen min favorit. Den här åt jag jämt när jag var utomlands. Ja, men vi börjar stort alltså. Det är 5. Visst var den god? Ja, den var god. Ja, och jävligt god! Du ska lyssna på mig. Nej. Men det smakar marabou, visst gör det? Ja, lite grann. Men... Då är det din tur. Då är det min tur att välja. Och jag vet redan vilken vi ska välja. Faktiskt, så tänker jag faktiskt ta den här. Nej! Den här picknick med russin i. Russin och nötter. Nötter tycker jag är gott i godis, men russin har jag svårt för. Men det kan ju vara goden också, vem vet. Bara inte mörk choklad. Oh, vad hände med den där? Oh. Ja, men den ser faktiskt väldigt god ut inuti. Oj, vad mycket gojs det var. Ja, det var väldigt mycket. Vad tycker du om det där? Smakar ingen russin. Nej. Ja, lite kanske. Jag tycker att den här påminner väldigt mycket om typ så här en energibar ungefär. Ja, men det var ungefär den smaken jag fick. Så här energibar, alltså ja, proteinbar eller vad de nu heter. Det smakar väldigt, väldigt fräscht. För att typ det enda man känner, det är som sagt choklad, men även mycket nötter. Så jag är väldigt tacksam att det inte smakar någon russin alls. Nej, det var inte så starkt smak av russin. Så den här får 4 av 5 av mig. Ja, hon får 3 får den. Och jag, nu är det min tur och jag vet exakt vad jag ska välja. Jag väljer den här, Starburst. För att den är jag väldigt, väldigt intresserad av, tänkte jag säga. Du är intresserad av den? Det här, jag byter ut den här med dig. Är det din nya partner? Oj. Ah, det är så här förpackningar. Så vilken vill du ha? Rosa eller orange? Eller gul eller orange? Samtidigt som jag pratar, så det går ju aldrig liksom. Det är ju bara så. Det här måste ju vara typ... Får du inte ha den? Den måste vara typ apelsin. Ja, den måste vara. Den var rosa, det var därför. Nej, vad stark kan man. Det här är en liten bastard, om man säger så. För att i början var de jättegoda. Sen började det hetta och hetta. Och jag bara så här... I början jag bara, okej, vad är det som blir så starkt? Vad är det som... Men nu, alltså nu är det så här, det brinner i munnen. Alltså jag var så här... Och jag tänkte så här, men vi tar 2 till, men alltså jag tror jag ångrar mig. Alltså jag var så här, ja men vilken fruktig smak. Så här, citron. Så bara, men fan, asgod, det är såna här mjuka karameller. Nu har vi öppnat de andra, men det var bara en sån här... Alltså vanlig karamell typ, så det var ingen big deal om man säger, men alltså... En mjuk karamell. Ja. Så stark som fan. Alltså vi är så svaga för starka saker. Ja, men alltså, finns det någon människa som äter med och bara, gud vilket gott godis? Alltså det är så ont i halsen. Alltså jag skulle aldrig välja ett godis som snack, alltså som är starkt. Nej, alltså visst, det här är ju jättekul grej, man vill typ alltså lura sin vän eller någonting och bara, men här har du godis, skitgott. Absolut, det köper jag. Det är jättekul. Men om man ska äta med som snacks... Men jag tror ändå att de får, för skojighetens skull, så en 3. Bara för att det är kul. Men det är ingenting jag äter själv. Men de var goda. Alltså. De var ju generellt goda. De var goda i början i alla fall. Ja. Nej, men alltså smaken i sig är ju god. Ja. Men det är just det här när det börjar brännas. Det, alltså, jag gillar inte det. Jag blev jättesvettig. Ah. Ja, vad får de säga då? Men det får en 3. Då är det min tur. Japp, då är det din tur. Och välj någonting bra, för jag var inte bra på det där. Men jag tror att vi hugger faktiskt in på den här, tror jag. Den lilla klubban. Åh, gud. Vi smakar av den och... Ja, vi får väl se hur den där smakar. Åh, är det typ cola? Ska den vara grön eller är det från paketet nu? Nej, den ska vara grön. Den ska, den ser ju ut så här. Ja, den där ser ju rutten ut. Vad tror du om det? Får jag? Nej, jag får börja. Ja. Jag vågar inte. Nej, tugga! Du kommer ju fan av tänderna. Vad smakar den? Jag smakar cola. Åh! Oh. Ja, varsågod. Jag smakar varför cola. Är grön då? Jag vet inte. Jag smakar cola liksom. Varför är grön? Jag vet, det ska väl vara något halloweenaktigt eller någonting. Alltså, jag är inte jätteförtjust i cola. Alltså den var ju god, det var inga problem med det. Smakar bara cola.
Ja men exakt, så att jag ger den här 2. Ja. Alltså den är rätt tråkig, så jag skulle inte köpa den 2. Nej, och sen också klubbar är jag inte så stort fan av, så att det är ju så tråkigt att sitta och suga på klubbar. Ja, så är det stenhård där. Mm. Ja. Då är det min tur och jag är törstig. Så vi kör på den här och nu hoppas jag, håller alla tummar och tår jag har, att den här är god. Den förra vi drack av den här smakade medel, något unket medel. Ja, den här smakar typ jordgubb blandat med medel. Mm, okej, okay, ja. Huvudlig. Ja, mm. Alltså det är så äckligt, alltså, ja, man känner direkt att det är nu jävla svag, jävla läskig bara. Ja, alltså, jag vet inte, jag förstår inte poängen med de här, för att de smakar knappt någonting. Och tyvärr, men 1. Ja, men alltså 1, alltså det där är svag saft. Ja, det är inte jättegott kanske. Alltså det är knappt någon smak på det. Nej men exakt. Okej, okay, nu är det din tur. Ja, okej. Okay. Men jag kan vara snäll. Alltså jag vet ju vilka du är sugna på, de här fireballs, men kanel, det förstör ju all annan smak. Så ja, det är lika bra att ta dem typ sist. Det kommer säkert vara så här mycket kanel i mitten. Ja. Som kommer bara... Mm, så det är bäst om vi tar dem sist. Men du gillar ju blått hallon. Mm, men jag tror de där kan vara riktigt, riktigt goda. Men jag tror det. Hoppas på att de är blåa också. Det hade varit riktigt... Oh, oj, vilken kåper. Ja, oj, nu är det på sfär också. Så exalterad blir jag. Ja, de ser ju ut så här då. Visst ser det gott ut? Alltså det där... Man äter ju oftast med ögonen. Ja, tyvärr. Alltså men det här, jag vet, det ser ut som något. Det ser ut som en smurf. Mm. Aj, du slog mig. Mm. Det smakar nästan tuggummi. Mm. Det var inte så jävla speciellt, var det inte. Det är inte såhär man bara, wow, det här ska jag käka nu. Är det blå i munnen? Mm, det är det. Nej, alltså det är samma här. Det var typ som att äta tuggummi, känns det som. Ja. Så jag ger den här typ 2. Ja, en 2, så det var ingen speciell till. Ingen biggie. Och nu är det min. Hörru du, vad ska du göra? Jag ska inte, jag bara böjde mig framåt. Du började attackera mig. Jo. Jag är din vän. Nej. Okej, okay, nu ska vi se här. Jag väljer... Crunchy bite. Okay. Jag tror att den här kan vara riktigt, riktigt god. Jag är dock rädd att allting kommer bara smula sönder och så här, för det känns som att den här är riktigt mörbultad. Oj, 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 oj. Ja, den är lite mörbultad. Den här kan vi får se om vi kan visa er. Det kommer nog rinna över hela. Oj. Ja. Okej, vi får göra så här helt enkelt. Vänta lite innan du börjar hugga in, älskling. Vi får göra så här. Vi får ta den biten. Så här ser den ut inuti. I alla fall. Gul? Ja. Saffran gul. Vi får väl ja, ta för det va? Oj. Mm. Nej. Vadå? Den smakar bara socker. Ja. Det här inuti smakar väldigt, väldigt mycket typ ja, men socker, lite sockervadaktigt. Ja. Det var väldigt crunchy och det var gott. Mm, det var crunchy godis, det var det. Vänta, öppna munnen. Ja. Är det bra? Ja. Mm. Ja. Alltså först tyckte jag liksom lite så här att nej, alltså det var lite tråkigt, men sen när man hade smakat lite mer på den så var den faktiskt så god. Så jag tror jag ger den en 3 faktiskt, för jag gillar att det var så crunchy inuti. Ja, en 4. Mm. Vi tänkte även med att hör ni någonting så här, för att vi har fönster uppe, för det är riktigt, riktigt varmt inne just nu. Vi har inte skaffat fåglar. Nej, exakt, så att det är så skönt att bara få in lite frisk luft och så. Ja. Men, nu är det din tur att välja. Min tur att välja, och jag vet precis vilken jag kommer att välja. Du tar väl den här Reese's? Ja, faktiskt. Den ugger jag faktiskt in på. Ja, men vill. Öppna upp och se hur det ser ut. Mm. Ja, men vad kul, det var så små, ja, men som kakor typ. Ja, de ser ut så här va. I någon plastbytta. Mm, och det luktar jättemycket jordnötssmör. Mm. Gott det luktar. Får vi se då. Då vi delar på den här. Ja, jag tar först, för att du... Åh, vad mjuk den var. Ja, den var asmjuk. Här, kom igen, det är fort. Mm. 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 Väldigt mjuk och kladdig. Ja, den var väldigt mjuk och kladdig, vilket var gott. Men för mycket jordnötssmak för min smak. Men jag gillar den här smaken. Mm, det är... Ja, vad härligt. Man kan inte äta för mycket av det, men... Nej, jag känner mig nöjd nu redan. Ja, men det är en sån här, liksom.
Det är därför det säkert är så små förpackningar. Ja. Men jag ger den väl en två. Ja, fyra. Ja, men tre och en halv. Ja. Tre och en halv. Nu har vi bara några kvar, så att det finns inte jättemycket att välja på, så jag väljer väl den här, får vi se. Du vill inte välja de där kulorna? Nej. Oh, den här var vit. Vit? Vad är det för smak? Jag vet inte. Jag såg inte vad det var för smak. Så vi får väl... Det luktar typ tuggummi. Det luktar typ vad luktar. Som sagt, helt vanlig vit, inte så här jättekul. Vad smakar det? Smakar ingenting. White mystery. Ja, white mystery, alltså vad är det? Och så en massa frågetecken. Mm. Det är ingen direkt smak. Nej, alltså en tvåa också där. Det var inte direkt kul. Ja, en tvåa, alltså det var ingen smak direkt. Det var bara så här artificiell. Och så känns det som att man äter typ bara socker. Alltså verkligen så här ren socker som man har smält ner typ. Men det är typ bara socker. Nej, för den här var lite tråkig faktiskt. Ja, den var tråkig. Alltså nu är jag jättenervös, för att nu har vi bara de här två kulorna kvar och surprisen. Ja, surprisen, den ligger ju där borta va? Yep, så nu får vi väl hugga in på de här, så jag vill inte det här. Alltså jag klarar inte av sånt här. Det här jag sett fram emot länge. Men tack med dem. Oh. Nej, alltså gud, det luktar verkligen. Det luktar verkligen. Alltså jag vågar inte. De ser som så här. De ser som sagt ut så här, helt. Alltså jag vågar inte. Och det luktar bara kanel. Den är ju hård. Men gör det då. Alltså det smakar bara kanel. Ja. Pranka någon. Men jag tyvärr ger en etta bara för att en etta. Tyvärr så var den inte i min smak. Nej, en etta. Alltså, men den var väldigt rolig. Rolig? Men tänk så här, man ställer fram på bara fram och bara, ta en karamell, det är jättegott. Kör hem så man fyller helt på. För de ser ju väldigt god ut. Alltså jätteröd smak och så här. Mm, men de smakar helvete. Och nu mina vänner, nu är det dags för att ge... Vad heter det? Nu mina barn. Nu är det dags att betygsätta vem vi tyckte är bäst om och vem vi tyckte minst om. Innan surprisen, ja. Yes. Mm. Så, det jag tyckte minst om var ju såklart den här vi åt alldeles nyss. Men den här var nästan värre alltså, på riktigt. Alltså, de där små kulorna är ju roliga i sig. Den här är inte rolig. Nej. Någonstans. Ja. Så den tyckte jag minst om. Den jag tyckte bäst om. Alltså den här kommer jag äta upp efter det här. Nej. Alltså, jo. Den här, oh my god. Alltså, om ni inte testar den, ni måste testa den. Den är så sjukt god. Mm. Ja, men det var faktiskt god. Mm. Det var det. Men jag är med på noterna om betygen. Är du? Jag är med. Ovanligt. Bra smak. Rulla undan. Och nu har vi kommit till det tillfället som är roligast enligt oss. Vi tycker det här är fruktansvärt kul. Ja, men man, jag tycker att man ska flasha till med någonting i så här slutet av sån här video. Ja, alltså det blir ju spänning också. Och dels för er, men även för oss att liksom vänta med det bästa till sist. Och man tror ju inte, man tror ju liksom att det där var ju det värsta. Ja. Men... jag tror inte att den här är så... bad, om jag ska vara helt ärlig. Jag tror att den kan vara ganska god.
Men den är konstig. Så kan man ju säga. Den är inte så att man sitter en fredagkväll och äter. Men du får väl presentera gästen. Här har han en jättestor napp. Alltså har ni sett den större napp? Alltså visa mot ditt huvud hur stor den är. Den är gigantiskt stor. Jag kollar att det smakar som vanliga nappar för att de är ju riktigt, riktigt goda. Ja, ska jag proppa? Ja, det tycker jag vi kan göra. Okej, okay. Vi ska vända. Mm. Vilka muskler jag har. Nej. Ooh, vad gud. Var den, den är stenhård. Verkligen stenhård. Och är det en raket från någon då? Nej. Får jag titta? Okej, okay, okay, du får göra det. Alltså, den där är så stor! Den är gigantisk! Alltså, kolla på den här! Kolla på den här! Oh my god, alltså den är så... Alltså, titta mot mitt huvud. Alltså, det är så sjukt! Man kan ju dra in huvudet. Nej, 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 för fan. Den är jättekletig. Den luktar gummistövel, men ändå så luktar den. Alltså, den luktar godare än den andra. Tror du att den här kommer vara god? Ja, jag tror faktiskt det. Men frågan är om man ska bita, för att här uppe är det ju rött. Och här nere är det lite mer så här typ gult liksom. Mm. Så vart vill du hugga in? Det är kiss där nere. Nej, vart vill du hugga in då? Jag hugger in här. Aj, jag får bita mig! Fan, får du lugn? Jag har nog djur. Nej, jag är så lugn! Okej, de var inte lika goda som... De i butik, men betydligt mycket bättre än den förra. Är du? Betydligt bättre. Men väldigt såhär gummismak. Men den har gummismak också. Mm. Men lite mer fruktig kanske. Ja. Det är någonting du hade kunnat ätit på. Men den här var faktiskt godare. Mm. Det var faktiskt det. Det här hade man faktiskt kunnat äta en fredagkväll, alltså utan problem. Mm. Men det tar lång tid att tugga. Så, nu har vi testat den här. Den var faktiskt som sagt väldigt, väldigt god. Alltså, jag blev fan chockad för jag trodde inte att den här skulle vara god. Jag trodde den skulle vara som den andra stora vi testade. Ja, men det var mer fruktig smak, alltså, även om det var lite gummismak. Precis, så att om ni vet någon som vill ha nappar, köp den här, go for it, för den var faktiskt ganska god. Ja, men den är helt okej att äta, var jävligt svår bara att svälja. Ja, sådär, det var våran test, var det? Nej, jag var glad. Sådär, det var våran testvideo idag. Jajamän! Och det var riktigt, riktigt kul att testa de här grejerna faktiskt. det är alltid roligt att testa nytt. Ja, så jag tror alla att vi kommer tröttna på det här och jag hoppas att ni också tycker om det, men det verkar som att ni gör det, så det är vi väldigt, väldigt glada för. Ja, alltså vi kör ju bara på, alltså, ju fler saker vi får testa och ju konstigare saker vi får testa, desto roligare är det bara. Ja, men precis. Så har ni förslag på vad ni vill se, ja men skriv det gärna, vi älskar att veta vad ni vill se och sådär. Och vi kollar ju upp allting och som vanligt och försöker fixa hem så mycket vi bara kan av allt. Ja, men exakt. Så tills vi hörs nästa gång så får ni ha det så bra. Och glöm inte bort att ta upp det här klippet och prenumerera. Särskilt. Hej då. Hej då.